och åker iväg. Han har alltså hamnat där långt innan den aktuella natten. Dessutom har jag... Plattningsvis finns det varken vittnen eller teknisk bevisning som binder mig. Han kan ju ha lånat ut bilen. Sånt förekommer. Vilken jävla pannbiff. Han är en bra advokat. Han är ett rövhål. Här sliter vi som djur för att sätta dit ett jävla svin. Och så sitter den där slipsfittan och insinuerar att vi skulle hitta på hela skiten. Vi hade luckor i utredningen och vet du om. Skitsnack, börja för fan inte försvara. Ta det lugnt, Gunvald. De gör bara sitt jobb. Vi är med. Verkar ju helt bortkastat. Du, Benny. Ingenting av det vi gör bortkastat. Och för det andra, om du ska ha den attityden varenda gång vi tappar ett fall så blir du jävligt snart en dålig polis. En bra polis får sina mördare fällda. Jag kommer efter om en stund. Det var ditt fel. Mitt fel. Jag begärde en månad till för att täcka luckorna i utredningen, men du sa nej och släppte den till åklagaren. Bara för att du var så in i helsike sugen på resultat. Ja, jag bedömde att du fel. Ja, och du bedömde fel. Jag har jobbat här i 100 år. Du började i somras. Jag vet när en utredning håller, men det vet inte du. Och så en sak till. Om du har någon anmärkning mot mig så säg den till mig direkt. Men inte framför min personal. Är du klar? Då ska du lyssna noga på mig, Martin. För det här säger jag bara en gång. Jag gjorde en felbedömning. På grund av bristande erfarenhet. Ja, det får du leva med. Jag med. Men ska du ha den här attityden mot mig varje gång vi tappar ett fall, så blir du inte bara en dålig polis. Du blir ganska svår att samarbeta med. Nu kan det gå. Ekblad frikändes. Mm. Jag hörde det. Ja, utredningen var lite väl tunn. Ja, det är möjligt. Tyvärr. Vi hade behövt en månad till. Jag förstår inte hur du kan tillåta henne att köpa en lägenhet svart utan att fråga mig. För det första så har hon inte köpt någon lägenhet. För det andra så handlar det bara om borgen för ett lån. Du, det är brottsligt och du är polis. Kerstin, måste vi stå här? Inte nu igen. Brukar den stanna? Hela tiden. Vi arbetar. Ja, det hoppas jag. Det börjar bli pressat nu. De är på med om resultat. Vilka de? De som har 3 gånger din månadslön. Finns det någon koppling mellan morden? Ja, alla offer hade sysslat med pedofilverksamhet. Keith Carlson var elektronisk hallick. Vadå elektronisk? Han bjöd ut pojkar på internet. Bland annat Parren och Niklas. Dessutom hade han farliga skulder. Ja, tror ni att det är samma mörd? Var det Keith som gjorde upp kontakterna? Ja. Vill du se hur han dog? Jag gillar inte den här pedofilkopplingen. Varför inte? Han kletar på något sätt. Kletar på hela avdelningen, om du förstår vad jag menar. Nej. Nej, du är kvinna. Vad har det med saken att göra? Ni är väl känsliga för andra saker. Jag skulle vilja lyssna. Hur är det att jobba med Beck då? Bra. Ja, det är ju en ganska tajt grupp, men... Mm. Ja. För tajt, kanske. Jag tycker att du har gjort en väldigt bra insats. Tack. Tycker du om portvin? Hur går det? Han såg mördaren på Laserworld. Vi har ett vittne. Ja, fast han vet inte vem han såg. Lär knappast hitta honom i våra register. Vi vet lika lite om den där jävla mördaren som för en timme sedan. Förutom att det är en man. Så finns det någon adress som överensstämmer? Martin! Då har vi alla... Jag har inte tid. Nu! Vad håller du på med? Mord!
Du har genomfört en decoy-operation med en minderårig lockpojke. Vi var trängda. Detta har du gjort utan att informera mig. Varför? Du hade sagt nej. Ja, men varför hade jag sagt nej? Därför att allting som händer på den här avdelningen ytterst är mitt ansvar. Det är jag. Vem berättade det? Det är jag som får stå till svars för dina aktioner, idiot! Vem berättade det? Det hör inte hit. Men för framtiden så kan det ju vara nyttigt för dig att känna till att jag har utomordentligt bra, privata kontakter med åtskilliga i det här huset. Klingström. Men skit i det nu! Vad hände? Berätta om operationen. Vad är det som har hänt? Den gick snett. Snett? Pojken då? Han försvann. Men du är ju för fan inte klok. Lät du det enda vittnet till mordet på Keith Carlson försvinna? Hur i... Jag lät honom inte försvinna. Jag tog en chans att få fast en person som har mördat 3 människor. 4! Om vi har otur. Tack vare dig. Ja, det är jag. Jag är inte... Ja, det är ett annat ljushuvud. Hallå? Ja. Överkastelan. Vad heter han då? Det är inte möjligt. Ja, det är bra. Eller Gunvald. Gunvald. Vet ni vem det är nu? Vi har en adresskoppling mellan ägaren till den här och sopbilarnas körschema. Var hittar ni den? Under decoy-operationen. Hämta mig om 10 minuter. Vi ska ordna en husrannsakan. Då ska du bara veta en enda sak, Martin. Inte ett ord, inte en stavelse om den där förbannade decoy-operationen. Till Ingrid, om hon får reda på någonting så blir det ett helvete. Hon är stans suraste åklagare. Ett helvete för vem då? För mig. Och blir det ett helvete för mig så kan jag garantera dig att det helvetet, det kommer att drabba dig också. Och det här vill du ha en husrannsakan på? Ja. Har du några vittnen? Nej. Har du någon teknisk bevisning? Nej. Eller vi har en kniv som är på analys. När blir den klar då? Och så har vi en högt uppsatt medborgare som utnyttjar minderåriga invandrarpojkar. För att tillfredsställa sina perversa böjelser. Och sen mördar dem för att de inte ska skvallra. Det finns ingenting konkret som binder Lagerfeld till morden på de här gossarna eller deras hallik. Adresskopplingen är för svag. Och jag vill definitivt inte medverka att han blir indragen i någon kletig pedofilhärva. Om han inte är skäligen misstänkt. Och det är han inte. Umgås ni privat? Slipsen sitter snett.